om svampar. Det var en gång en svampsaga. En flugsvamp. En liten flugsvamp. Det fanns många flugsvampar i den här skogen. Men den här flugsvampen var störst. Ja, den var störst. Och var kung över alla. Den var kung över hela jordklotet. Vad? Och så fanns det såna här minisar med lite svamp. Vänta. Gör ingenting. Så. En liten pyttesvampar. Jag gör det såna här. Då gjorde han massor med prickar på flugsvamparna. Och det fanns en som var den minsta i hela skogen. Den största var pappa. Och den mellan var mamma. Och den minsta var baby. Och den hade inte fått sina prickar igen. Den hade bara en enda prick. Ja. Hallå, du har inte det. Den fick en pik. Några pikar. Och då kom det en snigel. Nej, en maskis. Då kom det en maskis. Det var... gul. Då kom det en gul maskis och då på svamparna. Nej, en maskis. Den hoppar på en svamp. Men en svamp. Det svamp. Och stor svamp. Och där äter den sig mer. Djupare ner och djupare ner. Och då åt han den och den. Och då blev de döda. Snipp. Nej, vet du det. Och solen sken. Och nästa dag så kom inte masken upp. Ska jag säga varför? Han dog. För han åt för mycket flugsvamp i. Snipp, snapp, snipp. Så var den sagan slut. Made with Doodlecast for Kids.